Push. Va? Konstigt, klockan ringde inte. Åh, nej. Jag glömde helt att ställa in det. Men det är ju lördag idag. God morgon. Jag sov lite längre idag. Oj då. God morgon, du sömntuta. Och en underbar internationella kvinnodagen. Att jag skulle få uppleva att du sover längre än jag. Otroligt. Oh, Julian, jag måste ju också få unna mig lite sömn. Och naturligtvis önskar jag er också en underbar internationella kvinnodagen. Vad är världskvinnodagen? Och Emma, vet du vad? Internationella kvinnodagen är en mycket speciell dag då vi firar kvinnors prestationer och påminner oss själva om att flickor och kvinnor förtjänar samma rättigheter och möjligheter över hela världen som unga och män. Vet du, Emma, det är faktiskt ganska enkelt. I princip betyder det att du kan göra och bli vad du än önskar. Ja, verkligen. Jag tar hand om min docka här helst. Okej, Hanna, men om du vill göra varje jobb måste du komma ihåg att du inte alltid kan sova så länge som idag. Som läkare till exempel måste du stiga upp mycket tidigare. Så Julian, om Hanna vill bli läkare, då kan hon verkligen försöka. Men naturligtvis skulle Hanna behöva gå upp lite tidigare. Och också vanligtvis går jag alltid upp före dig, Julian. Och för övrigt, ja, om jag vill bli läkare så kommer jag att bli det. Och ja, jag kan redan se mig klart och tydligt i den rollen. Jag kan inte vara läkare i mina vanliga vardagskläder. Jag behöver en riktig läkarrock. Så jag har min läkarrock på mig. Och naturligtvis har jag också satt upp mitt hår i en hästsvans igen. Åtminstone som läkare kan du inte hänga i mitt ansikte hela dagen. Du är barnläkare nu, Hanna, eller hur? Om det här är framtiden, borde du inte se vuxen ut? Julian, vad gör du här? Det här är min fantasi! Nå, faktiskt sitter vi ju fortfarande vid köksbordet och du berättar hela historien för oss. Därför vill jag också ge min åsikt. Om det måste vara. När jag tänker på det. Du har faktiskt rätt. Jag borde verkligen vara vuxen. Så, är du nöjd nu, Julian? Ja, nu är din fantasi definitivt mycket mer logisk. Ja, men om du vill jobba här i receptionen nu, då måste du också vara vuxen. Nej, vad händer nu? Oj då, nu har jag också blivit vuxen. Men inga problem, nu är mina ben tillräckligt långa för att jag kan lägga upp dem på bordet. Väldigt mysigt. Jaja, hur som helst. Så småningom har jag nog fått nog av allt ditt strunt nu. Jag har verkligen viktigare saker att göra. Åtminstone är jag här, Dr. Hanna. Och jag sätter igång med jobbet nu. Dr. Hanna! Dr. Hanna! Gör du rundan bland patienterna idag? Oh, syster Lucy. Självklart. Jag är ju Dr. Hanna, så det är också mitt ansvar. Vänta lite. Syster Lucy borde ju vara mycket äldre nu om detta är framtiden. Hej, Dr. Hammer! Tar du hand om patientbesöken idag? Ja, det är mycket bättre så. Ja, syster Lucy. Ge mig bara filen. Ja, absolut. Det är så härligt att du är läkare här nu också. Jag tar hand om patienterna lite till. Vi ses! Nå, jag är nyfiken på vad du har för planer med patienterna, Hanna. Julian, det kommer inte vara något problem alls. Jag är ju en superbra läkare trots allt. Så, låt oss börja. Det här är en röntgenbild av herr Schmidt. Vad? Är herr Schmidt fortfarande patient här på sjukhuset efter alla dessa år? Strunt! Inte igen! Återigen, herr Schmidt har faktiskt fått en ny höft. Och det är till honom jag går nu och tittar på honom hur han mår. Och du borde stanna här i receptionen och inte störa. Okej? God morgon, herr Schmidt. Hur mår du? Och om det inte är Hanna doktorn... Hanna är... jag har känt dig sedan du var en liten flicka. Det är så härligt att även i min ålder fortfarande se bekanta ansikten. Jag är också mycket glad att se dig igen, herr Schmidt. Men berätta, hur mår du nu efter operationen? Tja, jag har ju inte fått lämna sängen än. Operationen var ju inte så länge sedan och
Annars är det faktiskt okej. Okay. Jag har inte så mycket smärta just nu. Det är bra så. Okej. Okay. Det är verkligen trevligt att höra, herr Schmidt. Men snälla, gör mig en tjänst och stanna kvar i sängen. Ja, ja, allt som doktor Hanna säger. Du är trots allt experten här och därför lyssnar jag på dig. Du är verkligen den bästa doktor Hanna. Okej, Hanna, du överdriver lite med ditt beröm av herr Schmidt i din fantasi. Julian, du borde vänta där nere. Trots allt har du ett jobb att göra där. Och jag tycker att herr Schmidt har helt rätt. Jag är en fantastisk läkare. Nåja, om du säger det. Och vad är det som händer nu? Ej, borde du inte veta det? Det är ju din fantasi vi pratar om. Doktor Arda, bra att ni hittade henne. Du måste komma ner direkt! Ett nödfall! Oh. Ja, okej. Okay. Jag är redan på väg, syster Lucy. Det ska bli spännande att se vad som händer där nere nu. Syster Lucy? Vad är det nu då? Fråga bäst själv. Ambulanspersonalen där borta. Saniteter? Oh, är det svårt? Hej Hanna. Ja, vi har ju faktiskt arbetat tillsammans i åratal. Ja, självklart. Vad är nödsituationen? Ja, att kalla det en nödsituation är kanske att ta i. Du kommer att se det snart. Va? Varför gör du det så spännande nu, Sven? Säg bara... Ja, det handlar om din syster. Åh, vad sa du, Emma? Åh nej, var det en olycka på lekplatsen? På lekplatsen? Varför det? Emma är en vuxen kvinna. Vad skulle hon göra där? Just det... Hon är ju vuxen nu. Hej allihopa. Det är jag, Emma Vogel. Och jag är med nu också. Anna, är du där? Är du gravid? Ja. Och jag ville också vara med i din fantasi nu. Okej. Så det betyder att jag blir moster nu. Coolt. Oh. Men om det är ett nödfall nu... Ska du få barnet då? Jo, så ser det ut. Verkarna har redan börjat. Vem? Vad betyder det? Oh, att barnet kommer, eller hur? Ja, precis. Just det. Men jag är... Ja, självklart. Okej, Emma, då måste vi gå nu. Syster, vi drar. Gör förlossningssnöret redo direkt. Och informera också Dr. Alex. Tack, Emma! Omedelbart till NOC-myndigheterna! Så, Emma, då kör vi! Kom igen! Vad är det som händer här? Emma, är du också inne i den här fantasin nu? Ja! Och hon får en bebis. Sluta störa mig, Julian! Okej, ni får göra det. Jag chillar bara här i receptionen. Så, Emma den här vägen mot förlossningssalen. Hur coolt är det att jag ska bli farbror? Grattis i förväg! Dr. Alex är allt förberett. Min syster Emma Vogel ska få en bebis. Ja, Dr. Hanna, allt är förberett. Åh nej, vänta. Dr. Alex borde faktiskt vara mycket äldre nu. Syster Hanna, allt är förberett. Ja, mycket bättre så. Hanna, glömde du inte något? Jag får en... Självklart. Emma, lägg dig bara där borta först. Okej då, jag är redan här. Och vad händer nu? Nu får de barnet och doktor Hanna kommer att hjälpa dem. Säg mig Hanna, är du helt säker på vad du gör? Ja, lägg dig nu Emma. Nå, om du säger det, du är doktorn. Okej då, jag ligger. Också för att vara ärlig. Alltså, exakt vad som händer vid en födsel vet jag inte heller. Vi hoppar över den delen. Hej Julian, du är farbror. Åh, coolt! Då har Emma fått babyn. Julian, får jag presentera Pippi Vogel. Wow, vad coolt! Det har ni skapat tillsammans nu. Ja. Ja. Men vänta nu Emma, du kan inte bara kalla din bebis för Pippi. Va? Varför inte? För att barn inte kallas Pippi, de kallas docka. Pippi. För att hon är en docka. Men jag trodde att på internationella kvinnodagen betyder det att vi får göra allt. Alltså, i grund och botten ja. Men det betyder mer att
samma möjligheter och att ha möjligheter, precis som män och pojkar. Och man måste fortfarande hålla sig till de grundläggande sakerna. Ja, Hanna, du sammanfattade det väldigt bra i stort sett. Jaha, men ni känner ju mig. Jag gör ändå vad jag vill. Alltid gjort. Och det ska aldrig förändras. Aldrig. Hej allihopa, jag är Emma Vogel och om ni vill höra mer från oss, alltså familjen Vogel, då kolla då in på Spotify, iTunes eller även Amazon Music. Där hittar ni våra fantastiska ljudspel och tro mig, de är verkligen jättekul. Ja, lyssna på dem, ha så kul!